Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Jag var borta några dagar, det kanske inte syns så mycket på YouTube för att jag lägger det, ja, så att ni har fått videon. Men jag har varit borta några dagar och idag är I'm back. Och nu har äntligen Cult Beautys adventskalender kommit. Det har hänt lite saker när det kommer till Cult Beauty. För det första så har Cult Beauty köpts upp av The Hat Group, som även äger Glossybox och Look Fantastic. Det betyder också att det blivit lite skillnad i hur de levererar saker och sådär. Men kalendern verkar lika bra som förra året. Och det här var en av de bästa kalendrarna förra året. Så jag har väldigt högt liksom, I have big faith in this. Och den här är så himla dyr. Om du inte vet vem jag är, jag heter Margareta. Mitt heltidsjobb så här års, långt över heltid, är att öppna adventskalendrar. Det är det roligaste jag vet. Och jag är så taggad. Jag är så omänskligt taggad på den här kalendern. Så, Cult Beautys adventskalender. En liten varning. Den här finns nog inte att köpa längre. Den sålde nog slut samma dag som den släpptes. Men jag fick tull på min. Och de säger att man inte ska få tull, men jag har betalat tull. Svårt att säga om jag kommer få tillbaka de pengarna eller inte. Det har liksom, jag hinner inte vänta på det för att ni ska veta det i den här videon. Men jag har fått betala tull för den här. Och det är ju ett brittiskt företag. Ett Storbritannien. Det är baserat i Storbritannien och skickas därifrån. Så det är inte så konstigt. Men, bara så ni vet, så tror jag inte längre att Cult Beauty har gratis, eller vad ska man säga, ingen tull, trots att de påstår att det är så. Låt oss börja med luckan nummer ett i Cult Beautys adventskalender. Vi börjar med någonting stort. I första så har vi ifrån märket Jordan Samuel Skin, så har vi fått deras Hydrate The Mist. Det här är en Mr. Skin Thoroughly After Cleansing. Det här är alltså en hudvårdsmist, en återfuktande mist som du har i ett hudvårdssteg. Perfekt för att återfukta till exempel hyaluronsyra för att få mycket fukt i huden. Superspännande. Älskar, jag har inte testat det från det här märket, men jag älskar att de börjar starkt med den första full size produkten i första luckan. Det gör mig very happy. Lucka nummer två. Oj vad svår den här var att få ut. My god, give me a weapon. Oh, Briocheo. Okej, okay, I am excited. Ifrån Briocheo så har vi fått deras Scalp Revival Charcoal och Coconut Oil Micro Exfoliating Shampoo. Jag vet att det här är jättepopulärt bland the curly girls för att få bort typ lite som en detox eller en djuprengöring i hårbotten. Jag älskar såna typ av produkter. Jag som har både känslig hårbotten och tycker att jag väldigt lätt blir väldigt tilltäppt i håret. Alltså att mitt hår stannar och blir väldigt oljigt väldigt lätt. Spännande, jag har testat ganska mycket från Briogeo. Åh, den här luktar lite såhär pepparmintet, ni vet. Sa jag att det var det? Charcoal och coconut oil. Oj, nu är det läppstift på hela. Sorry. Men superspännande, den ska jag 100% behålla själv. Och testa, I love it. Lucka nummer tre. Den har vi från Victoria Beckham. Oh my. Victoria Beckham har ju släppt sitt eget smink. Hon har gjort lite collabs tidigare med, du vet, Estée Lauder och så. Men det här är hennes egna märke, Victoria Beckham. Jag vet inte om det är beauty. Victoria Beckham Beauty. Och det här är deras Porsche lipstick i färgen Pout. Måtte denna bli fin, för den här lär inte vara billig. Oh my. Den är så tung för det första och den är så snygg. Shit, jag tror inte jag sätter mig innan. Vilken fin färg. Jag dör och ingraverat i den här. Jävla så lyxig. Det här är ju verkligen. Hade någon sagt till mig, och loggan här uppe. Hade någon sagt till mig bara, är det här ett lyxmärke eller inte? Då hade jag sagt, hell yes, att det är. Den känns så lycklig. Superfin färg. Jag vill inte swatcha den, för jag kommer kanske göra en sån här testa nytt sminkevideor med kalendersminket. Den här kommer jag absolut behålla på egen maskin. Så fin. Jag ska bara plocka bort lite skräp som ligger här framför mig. Man har ju precis sminkat sig. Åh, vad roligt. Lucka nummer tre var det. Då är det dags för lucka nummer fyra. Där har vi från Glow Recipe. Så himla populärt märke också. Jag har testat lite grann, men väldigt lite. In med dig. Det här är Glow Recipes PHA och BHA Pore Tight Toner. Inte testat. Älskar dock tanken. PHA är ju väldigt lätt, oftast väldigt snäll. Och flaskan är lite så här in, så fint i glas. PHA är ju en väldigt snäll exfoliering och BHA kan vara ganska rivig, så jag hoppas att den här, I don't know, I haven't tried enough. Jag har testat lite ifrån Glow Recipe, men inte alls mycket. Är det ett märke som ni skulle vilja att jag testade mer, så skulle jag absolut kunna tänka mig att göra det.
Men så himla kul. Det här var ju verkligen en rolig produkt också. Vi är väldigt inne med, jag ska bara försöka få ner dem här igen. Det är väldigt inne med exfoliering överlag och jag är ett big fan. Spännande! Watermelon. Wow. Lucka nummer 5 har vi här uppe. Vi har en full storlek. I love it. Det här är från märket Pharmacy och deras Green Clean Makeup Melt Away Cleansing Balm. Och den här är populär på, det här kanske inte riktigt är en full storlek. Jag slängde iväg spaten. Jo då, det är nog det. Den här är så populär på TikTok. Mm. Luktar jättegott. Ska tydligen smälta bort all makeup. Det här är typ som en sorbet-konsistens snarare, som ganska lätt, inte så oljig oljerengöring om man säger. Even the boldest eye makeup and longwear foundation are easily removed. I'm keeping it, alltså so badly. Den här är så omtalad på TikTok. Gud, jag känner mig själv, du vet, jag reel myself in, alltså jag känner det hur jag är så här. Och så har jag inte öppnat kalendern på några dagar, så då får man direkt, du vet, adrenalinkicken. Jag älskar ju att öppna kalendern, det är ju så roligt. Och ingen kan säga någonting annat. Okej, okay, I'm very excited. Hittills så vill jag behålla 5 av 5 produkter. Det är inte många kalendrar. Det är några stycken, men det är inte många. Lucka nummer 6. Ooh, nu vet inte jag riktigt vilket utav det som är märket, men det här måste ju vara Live Tinted eller Tinted Live, I don't know. Men det är deras Hue Glow Face Body någonting i färgen Dawn. Olja då kanske? Kom igen. Kom igen då. Okej. Apply to face and body for everyday moisture and glow. Okej, man ser färgen lite mer här. Det luktar inte alls som jag trodde att den skulle göra. Spännande. Men där får vi också testa då i en video. Gud, jag kan inte behålla alla luckor i den här. Eller kan och kan. Jag vet inte ens hur jag ska lägga alla saker. Jag har ju prylar exakt hela vår lägenhet. But it's not bad, okej. Så himla bra, det här är en väldigt dyr kalender. Den här kalendern ska liksom vara bäst. Det är en av de dyraste vi öppnat hittills. Speciellt eftersom jag fick betala typ 400 spänn i tull, så blev den ju ännu dyrare liksom. De hoppas jag i och för sig få tillbaka, men det har jag inte fått hittills. Ifrån Shiseido så har vi fått deras Uplifting och Firming Cream. Och det är en ganska liten storlek, men de här är så gulliga. Det är 15 ml också, det är ingen, det är ingen 3 ml kräm liksom. Väldigt, väldigt populär. Jag har lite svårt för Shiseidos hudvård. Det är någonting i dem som irriterar min hud. Och jag kan inte svara på om det är en doftsättning eller om det är en någonting. Med det sagt så älskar jag Shiseidos verktyg och flera av deras sminkgrejer. Men hudvården har min hud jättesvårt för. Vilket är synd, för de här är väldigt populära. Exciting. Åh nej, vad var det för nummer? 8 eller? Nej, det måste ha varit 7 vi öppnade. Då tar vi 8. I lucka nummer 8 så har vi, åh vad roligt! Det här märket har vi fått flera saker av, men alltid samma. Det här är från Augustinus Bader, deras face oil. Och de här produkterna är speciella, jag säger det varje gång, som Augustinus Bader är. Deras rich cream som brukar vara med i kalendern, det har vi säkert fått 5 i år eller någonting. Det är en sån här produkt som ska jobba på sin egen hand, alltså du ska rengöra och sen räcker det, inget serum, ingenting, solskydd givetvis. Men jag vet ingenting om face oilen och det här är ett så lyxigt och så dyrt märke. Och det här är 10 ml face oil, alltså min 15 ml Sandy Riley CEO Glow oljor, det, du vet, de höll ett år typ och då använder man ju bara någon droppe liksom. Super exciting! Så bra mix hittills. Lite mer smink och nu kom smink och det är Swede! Vad roligt att de har blivit så pass stora att de är med så här internationella. Det här är alltså märket Swede som är svenskt. Det är deras Pro Lash Lift Mascara i svart. Och den är i fullstorlek. Jag ska säga det, den här har vunnit så mycket nomineringar och tävlingar har den vunnit. Och jag har inte testat den här och den är så populär. Den brukar typ vara slutsåld överallt, men jag har inte testat den, så I'm very excited. Jag älskar ju mascaror, men jag älskar också Essence mascara som kostar typ 40-50 spänn. Och det kostar nog inte den här. Men jättekul med ett svenskt märke och mer smink. Very excited. Lucka nummer 10. Oh, vi har 2 saker i lucka nummer 10. Åh! Det är från mitt favorit solskyddsmärke typ. Jag har ju några olika favoriter till olika saker. Och där i har vi i alla fall Glow Screen Super Goop. Om jag bara, jag måste bara flytta på 2 saker först för att jag la 2 saker över. Kom igen, jag måste bevisa mig. Jag älskar att ha rätt, eller älskar att kunna visa.
Här är den i full storlek. I love this one. Så mycket lyster. Jag vet att Therese Lindgren använder den här som en primer. Och det kan vi göra, för SPF ska ju på sista steget i hudvårdsrutinen. Där är i alla fall deras glow screen. Den är skitbra. Det är bara SPF 30 dock. Sen har vi fått från Hamm deras Here Comes the Sun D3, alltså D-vitamin. 30 Vegan Soft Gel Capsules. Jag kan otroligt lite om vad heter det? Kosttillskott. Det man kan tänka på med kosttillskott är att ja, kosttillskott funkar om du har brist på saker. Och D-vitamin, vi som bor i Sverige har vi alla brist på. Så det kan du liksom inte. Det krävs jättemycket över en jättelång period för att öka sina. Så det är bara att börja käka, det är liksom så. Superkul ändå med liksom två i en. Annat med, den här kommer jag 100% att spara. Vi ska ju snart, jag vet att jag pratar om det i varje video, men nu börjar närma sig, det är bara 42 dagar kvar kanske eller något innan vi ska till Zanzibar. Och då behövs det solskydd, kan jag lova. My god, i lucka nummer 11 så har vi en liten, ett serumkoncentrat Wild Carrot Vital Glow ifrån Audacity Pure Element. Men gud, den här går inte in här. Jag har ingen aning om vad det här är för något. Jag har, det är ett serum. I don't know, jag har aldrig hört talas om märket, aldrig sett märket. Men det är ett Vital Glow serum. Sure. Jag har redan pratat om min kärlek för Sandy Riley i den här videon. Och jag har tänkt på det, förra året fick vi så mycket Sandy Riley. I år har vi inte fått det och jag är så glad. Det här är en av mina favoritprodukter ifrån Sandy Riley. Jag har den i mitt badrumsskåp nu, men den är snart slut så det är perfekt. Det här är Sandy Riley Autocorrect Brightening and Diffusing Eye Contour Cream. Och det här är en väldigt uppljusande och ljusreflekterande ögonkräm, den har nästan lite skimmer i sig som passar perfekt på dagtid och under makeup. Superåterfuktande, supertrevlig. Jag älskar den här, jag älskar Sandy Riley. Alltså i typ 6 månader så använde jag ingen annan hudvård än Sandy Riley förra vintern. Deras ice kräm är liksom dröm. Oljorna är fantastiska. Ceramic slip rengöringen är magisk. Alltså jag älskar det och jag älskar den här. Och det här är en full size. I love that for us. Ni kommer bli så glada om ni har köpt den här, för den här är så bra. Så bra, så bra, så bra, så bra. Om ni inte missar det, så var den så bra. Vi har en till full size. I lucka nummer 13 så har vi någonting från, I'm so excited. Jag kan inte ens låtsas och inte vara taggad hörni. Det här är från Summer Fridays. Vi brukar få en mask från dem. Men det här är deras Cloud Dew Oil Free Gel Cream Soufflé. Jag är ju definitivt för torr för en soufflé. För det första kommer en liten spatel. I love that for us. Åh, vad fin burk. För det första, glasburk. So sexy, so sleek. Jag måste se. Åh, kolla konsistensen. Åh, luktar typ ingenting. Superfin burk. Det här är ett jättepopulärt märke. Jag har bara testat deras blåa jetlagmask och deras exfoliering och kanske någonting mer. Jag kommer absolut att spara den här för att när det är lite varmare ute så kan en gel moisturizer räcka för mig. Jag behöver bara lite mer fett under vinterhalvåret. Och som sagt, vi ska ha ju till Zanzibar. Så kanske ska jag ta med något sånt här. I'm so excited. Kul full size också. Mm, nu ska jag ska tagga ner nu, förlåt. I'm so sorry. Okej, jag ska tagga ner och så kommer någonting som jag älskar i nästa lucka. Ifrån märket Oskia, som också är ett ganska dyrt märke i Sverige, säljs det på Skin City. Så är det deras Isotonic Hydra Serum. Det är alltså deras återfuktande serum med massa ceramider, aminosyror. Den här är ghost, det här är också en full size, det är dyrt och den här är så bra. Hittills så är det en helt vansinnigt rolig mix i den här kalendern. Jag hoppas på lite mer smink. Men många luckor kvar, alltså wow. Det här är inte bara ett återfuktande, du vet, hyaluronic acid serum, utan det här är med som sagt massor av aminosyror och ceramider som bygger upp huden. Så verkligen, det blir som byggstenar liksom. Really, really good. Åh! Var det 14? Då är det 15. Gud, det här videon blir så lång. I'm super sorry. I lucka nummer 15 så har vi mer ifrån Briogeo! Det, I did not see that one coming, och det här är en produkt som jag tycker jättemycket om. Det här är Briogeo's Don't Despair Repair Deep Conditioning Mask. Och de här blir perfekt ihop. Djuprengöra, masken, avsluta med balsam. Mwah. I am very excited. I'm so happy. Det här är så bra storlekar också. Så bra storlekar.
Är den bättre än Space NK i år i frågan? Det ska vi jämföra. Oh! We have a full size The Ordinary. The Ordinary är ju ett märke som har väldigt koncentrerade produkter. Det här är en fullstorlek. Och det här är niacinamid plus zink. Och jag har tidigare sagt, många gånger, länge sedan, men många gånger, att niacinamid är ingenting för mig. Och nu har jag förstått att jag har använt niacinamid på helt fel sätt, sista halvåret eller så, har jag insett detta. Och niacinamid är, för er som inte vet det, en riktig dunderprodukt. Men huvudsakligen så bygger den upp ett skydd i huden, den skyddar huden. Den hjälper mot allt. Och då menar jag mot allting. Återfuktar, det hjälper mot orenheter, synliga porer, spänsten i huden, den bygger upp det. Alltså det, niacinamid är en så otrolig multi-ingrediens. Så jättebra, och det står som sagt high strength vitamin and mineral blemish formula. Så det hjälper liksom mot allt. Och jag tror att zinken är också väldigt lugnande. Jag tar inte gift på det, och jag har inte testat just den här från The Ordinary eftersom inte jag har trott att niacinamid är någonting för mig. But I'm really happy. Jag kan spara allting som jag vill spara den här, men jag gör det ändå. You can't stop me. 17. Åh, vi har fått en Molton Brown, Jasmine och Sunrose, Bath och Shower Gel. Åh. Okej, jag fick i hela ansiktet. För att det kom ut som en... Åh. Ja, ingen fara. Åh, han luktar jättegott i alla fall. Det här är en fullstorlek från Molton Brown, tror jag. De kanske säljs i större med, men... Han luktar jättegott, väldigt fräscht. Jasmine och Sun Rose. Vi får ju behålla den eftersom jag nu kladdade med den överallt. Superfin. 18. Den är lång. Okej, jag fick en stroke nu. Vad i helvete? Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det är 9 saker i den här lådan. Vad i helvete? Okej. Först och främst så är det från It Cosmetics, en fullstorlek pensel. Det här är deras Complexion Perfection Kabuki. Sedan är det en mini Laura Mercier Translucent Loose Powder, originalet. Sedan är det från Atelier Westman. What? En iPod i tabak. Åh, oh, den är så jävla fin! Oh my god! Sen är det, alltså jag är i chock nu, ifrån märket Fresh, deras Sugar Strawberry Exfoliating Face Wash, inte testat, but what? Sedan är det en Bronzing Powder i Laguna ifrån NARS, och de här storlekarna kanske inte är de största, men alltså, de här är så gulliga. Alltså kolla på den, och ärligt talat, en sån här kommer räcka dig för alltid. Laguna är en jättefin färg, och för er som den är för ljus för så är den en perfekt ögonskugga, för den är jättefin. Sedan är det från Viv, som inte har testat något ifrån. Viv är ju Jenny Viv, vad heter hon efternamn, skitsamma. Hon har en YouTube-kanal, hon är fucking grym. Det här är deras lip duo. Den här satt jag på riktigt och tittade på i typ förrgår, att jag ville ha. Kolla på den här! Det är alltså lip duo glossy lip oil. My fucking god! Jag kan inte, jag är ledsen om ni blir vansinniga. Om ni blir vansinniga på mig, jag kan inte hålla inne min grej. Sen är det fucking... Full size Natasha Denona i Microblade Liquid Liner. I full storlek. Jag har den här, den är så jävla bra. Gud, jag har fått ut huvudvärk för att jag är så glad. Och ni borde få huvudvärk för att jag är ju helt jävla puckad i huvudet. Sen har vi fått Dr. Barbara Sturm, deras Glow Drops i 10 ml. Skit dyrt hudvårdsmärke. Och den sista i den här luckan är Better Than Sex Mascara från Too Faced. Det här är den sjukaste luckan. Vi fick hur många saker som helst i den. Alltså vi fick flera full size i samma jävla lucka. Jag antar att Westman Atelier också är full size. Jag är i chock. Jag vet inte hur jag ska kunna fortsätta bearbeta den här. Vi fick i alla fall definitivt mer smink. 19 är det dags för. Oh, what are you? Vad är du för något? Ifrån Roen. Eyeshadow palett. Vi har fått en ögonskuggspalett. Ifrån Roen. Man säger säkert inte. Oh, Solax. Åh, oh, vad fin. Åh! Oh! Kolla! Kolla skimret. Oh my lord.
Jag vill inte vara den som är den. Men Space NK hade då jävlar inte 19 miljoner produkter i en och samma lucka. Varav flera full size. Det här är chock. I lucka nummer 20. Tänk att öppna den här kalendern i december. Och sen komma liksom till lucka nummer 18 och få en fysisk blodpropp. I'm just saying. I lucka nummer 20 så har vi lite inkylist. Och vi har fått Transamic Acid Night Treatment ifrån The Inky List, och det är en produkt som hjälper till att reducera hyperpigmentering. Jag har inte testat speciellt mycket från Inky List. Det här är deras fullstorlek. Jag har testat alla produkterna ifrån Inky List i collab med Hyrem, men annars har jag typ inte testat så mycket ifrån Inky List. Men väldigt väldigt populärt, och den är ju i fullstorlek. Svårt att gnälla då, hörni. 21. Det här är den första saken som jag vet att jag inte tycker om i den här kalendern. Det här är Youth to the People, deras superfood cleanser. Och det här är Youth to the Peoples mest sålda produkt, tror jag. Det här är för övrigt en så bra storlek. I den stora så är den så här, den ser precis likadan ut fast det är en pump. Den här är superpopulär och superbra, tror jag, om man är oljigare i huden. Jag kände, det här var ingenting superspeciellt och jag blir lite torr och stram i huden. Så det är inte en favorit, men väldigt, väldigt populär. Kul storlek dock, för det är verkligen en bra storlek. Sen har vi 22. Det är fortfarande fast på den där sjuka luckan. På förut! Oh my god! I lucka, oh! Vi har fått det från Alginist, jag vet inte om man säger så, deras Genius Collagen Calming Relief. Det här är alltså en återfuktande, lugnande kräm, tror jag. Och det här är inte heller ett billigt märke, alltså 40 ml. Vad fan händer? Det här är nog tamsatan årets kalender, hörni. I prisklassen alltså. Gud, jag vet inte riktigt hur jag ska ranka allt i år. I lucka... Det här är bara kalendern som fortsätter att ge! I lucka nummer 23 så har vi ifrån Charlotte Tilbury Eyes to Mesmerize i Amber fucking Gold. Skojar ni eller? En fullstorlek Eyes to Mesmerize. Åh, oh, det är alltså deras krämskugga. Den här ser så jävla vacker ut. Det är verkligen neutrala färger. Och jag älskar neutrala färger samtidigt som jag älskar det färgglada. Och jag älskar Charlotte Tilbury. Alltså jag gör verkligen det. Jag tycker de har så mycket bra. Jag öppnade deras adventskalender i år om ni är sugna på att kika. Men alltså wow. Oh my god. Lucka nummer 24. Men det kan jag inte säga. Oh, det är också en hel. Det är en goodie bag. Oh my god, det är massa fler saker. Okej, okay. På toppen. Åh, oh, det är min favorit. Oh! Nej, jag rekommenderar Medicate på min Instagram. Alltid så säger jag alltid att det här är den bästa. Det här är Medicates C-tetralax lipid vitamin C serum. Och det här är en bra storlek. Det här är marknaden, och då menar jag marknadens bästa vitamin C-produkt. Jag trodde att min hud hatade vitamin C. Jag har testat massor. Jag klarar av lägre koncentrationer utav vitamin C i vissa produkter, som till exempel, som jag pratade om innan, Sandy Rileys CEO Glow Oil. För det är inte en koncentrerad vitamin C-produkt. Men aldrig har ett vitamin C-serum funkat på min hud, och aldrig har det varit så här bra. Det här är magnifikt. Man får så mycket lyster, jobbar så otroligt mycket ihop med hudtonen. Alltså jag älskar den här. Och det här är fucking 8 ml. That's nice. Vi har en Glycolic Night Serum ifrån Drunk Elephant. Jag har inte testat speciellt mycket från Drunk Elephant, men jättekul och otroligt populärt. Även det här är en AHA och BHA blend, 8 ml. Vi har också en Kate Somerville Exfoliate. Den har vi fått i full storlek tidigare år. Otroligt populär grej. Och det här kan man använda typ som en 2 minuter facial för att verkligen få lyster och boom, riv i huden innan makeup. Alltså det är så mycket grejer på bordet framför mig. Sen har vi en liten ifrån Patchology, deras Surf Shield Bubbly Eye Gels. I like that. Jag har testat flera, inte just de här, men flera olika eye gels ifrån Patchology, och de tycker jag är jättetrevliga. Och sist så har vi någonting stort, och det här är från Espa. Deras The Grounding Crystals. Ah, det är en badprodukt. Åh! Gud vad gott det luktar, så man kan sprinkla lite grann i sitt bad. Typ som badsalt, antar jag. Roligt ändå, vi hade inte fått några badgrejer alls väl. Nu får vi se vad det är i den sista luckan, som är lucka nummer 25 då. Jag tror att jag vet vad det här är. Jag hade typ hoppats
att det skulle vara en till sån här dunderlåda. Men jag tror att jag vet vad det här är, för att jag har tyvärr råkat se någon liten spoiler, så att alla saker chockade mig inte. Ja, det är det. Det här är ett full size ljus. Det luktar så fucking gott. Men jag undrar vad det är för något ljus. Jag kommer inte alls ihåg det. Det är... Tyvärr, när man beställer från Cult Beauty så är hela spoilern där. Boom! Så man kan bara undvika den typ. Och om jag bara inte tänker på det, låtsas som ingenting, då glömmer jag typ bort det. Men i den här så är det ett full size ljus. Loving står det. Loving Fine Fragrance Candle. Och den luktar, jag kan inte beskriva doften. Det vet ni vid det här laget, men det doftar magnifikt. Den här ska jag absolut tända direkt efter den här videon. Åh, wow. Men alltså, jag vet att vi har pratat om att Space NK är den bästa så här kalendern hittills, så här lyxhusen och allting, but they ain't got nothing on det här. Det här är en väldigt, väldigt, väldigt dyr kalender. Den är väldigt, väldigt, väldigt svår att få tag i, för den brukar alltid sälja slut. Och det gjorde den även i år. Och den är väldigt, väldigt fin. Och den är fucking bra. Alltså det här är en så bra kalender. Men jag säger att jag tänker behålla halva innehållet, och tänker jag behålla halva innehållet, kanske ännu mer. Jag har inga spärrar kvar. Det här var en så himla rolig kalender. Nu är jag i chock över de där två mixlådorna. Så himla roligt att de gjorde så då. Det blir som en sjuk liksom. Wow, feeling liksom. So I'm very excited. Vad tyckte ni om kalendern? Är det jag som överdriver? Eller tyckte ni att den var lika bra som jag tyckte det? Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Jag är helt till mig nu. Så syns vi igen snart. Hejdå!